så man måste ju knäppa hjälmen om man ska vara redo, va? Ser ni det? Nu, alltså det är till och med sponsorer på den här hjälmen, ser ni det? Och så har man Hammarö HC-märket längst bak. Shouta till alla som spelar i Hammarö. Vilka kings ni är! Okej, jag har satt på mig hjälmen bara för meme egentligen idag. Och jag sa förresten i förra videon, och det här är en lite specialvideo nämligen, att i förra videon skulle vi göra vårt käll, eller vår källspelare. Men jag tror vi skjuter på det, för att nu är det ju hype i och med att NHL precis har släppts. Och de flesta spelar HUT skulle jag gissa på. Och jag har 10 stycken paket som jag har fått oöppnade paket, sådana här starter packs, för att jag har aktiverat i alla fall HUT tidigare gånger. Plus en ikonlånpaket, så jag tänkte vi ska öppna dem här i videon. Så det är en liten specialvideo, lite enklare basic video, men jag hoppas att ni kan tycka den är kul ändå i alla fall. Som sagt, alltså NHL är bara just for fun för mig. Så jag softar lite grann. Kolla, jag har till och med en sån här vattenflaska som man kan dricka. Det är som att jag har gjort det här. Det är som att jag är född till att spela in i en hockeyhjälm. Så vi ska i alla fall göra det här, så droppa like om ni vill se mer NHL. Så kör vi upp käll, vänta, jag höjer upp er lite va. Så kör vi upp källvideon i mitten av nästa vecka eller sånt här. Så skjuter vi lite på den, så kör vi det här på lördag nu, idag. Okej, det blir bra. Ja, vi ska öppna packs i alla fall, så vi kör dem bara. Öppna nu och se egentligen vad vi kan få. Så uppgraderar vi laget, så kikar vi lite sen på vad vi har i laget då. Förhoppningsvis så kan vi droppa några goa lirar, jag har inget ljud. Dennis Malgin. Lite fler guldspelare så vi kan fylla upp i alla fall. Sheldon Rempel, det hade varit kul att få någon. Timrå får vi. Stenag Åka, hade varit kul att få någon riktigt, riktigt nice spelare. Bara någon stjärna liksom. Förutom den lånikonen vi kommer få. Vladimir Alistrov, men alltså någon som... Oh, Kevin Ekman Larsson. Det är helt sjukt vad de är lika. Oliver och Kevin. Dra mig baklänge, spelar i Karlskoga också. Så om ni inte visste det så är det konkurrenter till Hammarö som sitter på där hjälmen, ja, men. Och det var för övrigt där jag lirade när jag var mindre i Hammarö, ifall ni inte visste det. Så vet ni det nu i alla fall, för er som möter Hammarö eller spelar där. Målgest, pumpa med näven. 10 matcher kontrakt. Vi har Sting, Florian Schmuckli. Här ska vi se, vi rullar på lite. Louis Philip Coté, vi tar guldspelarna. Malmström, Ross. Se om vi kan fastna. Jacob Megna, vänsterback, såg rätt decent ut. Joa-Pekka Ataja. Devils, vi har tröjning nummer 82. Braden Paschal. Och så kontrakt. Okej, okay, nice. Det där var ett... inte lika roligt spel. Eller spelpack. Ni ser ju, vi har ju flera stycken kvar, så vi bara matar ju på egentligen. Men, jag ska spela lite mot Jonka nu när jag har spelat in det här. Fredrik Gaudreau ifrån Nashville, det såg ändå decent ut. Spelar info. Har vi en riktigt god tekare här kanske? Tekningar 79, det är ändå decent. Jag ska spela lite mot, Michael Mathon ifrån Florida också. Och, ja, var det ett Florida specialpack detta, eller? Tripplare, Simon Åker, är det där, vad heter det, Tappara? Är det inte det? Jag måste bara dubbelkolla ifall det är Tappara. Har jag rätt på den? Jag kan ha S-et är det. Såklart, tappar S-et, finska ligan. Alltså, jag var ett fan av finska ligan när jag var liten. Jag och en polare körde typ alltid finska ligan i NHL och sånt där. Och även när man var ute och lekte liksom och lirade street hockey och sånt där. Mike Collins, Connor Zary. Teammatch kontrakt. Och så tröj nummer 46. Vi skickar alla dem till samlingen. Och så tuggar vi på helt enkelt. Alltså jag börjar ju ångra lite valet av min hockeyhjälm. Så är det ju. Ni lär ju sitta där och bara Frolle, varför har du en hockeyhjälm på dig? Det kan vara så att jag kan ge en liten exklusiv info till er att jag kan ha gjort lite comeback i hockey. Mer än så säger jag inte. Okej, ni får fundera lite på vad det innebär. Mika Roin, nummer 52, Condors, vi har nummer 80 där, Andrew Clark, målvaktsmasker, Thatcher Demko. Det är nice mycket. Ooh, Nico Hirscher ifrån Devils. Det där är ju dunder. Vi behöver en extra riktigt bra center förutom Nugent Hopkins. Om vi inte ska spela och maxa, men man kan ju maxa med en ytterforward också i en annan lina såklart. Pumpa Peka, Dario Simeon. Ska vi se här då. Så, blupp. Vi skickar alla dem. Det där var en riktigt, riktigt nice center. Den kommer vi kunna nyttja i laget ju. Vi har 4 stycken packs kvar, sen har vi tar det här minipaketet först bara. 5 kort varav en untradeable. Jag tror inte den har vidare jättespelare här. 10 matcher kontrakt. Sharks tröja. Den är snygg alltså, Sharks. Peyton McKenzie. Jag vet ju att liksom så här, eller jag vet, jag håller ju på Chicago, men alltså så här, jag är ju det är inte samma som liksom så här, i Premier League. Jag skulle aldrig kunna spela in, jag tror inte, det är tufft att spela in en video med något annat Premier League-lag till exempel med på sig, men i NHL jag skulle lika gärna kunna sitta med en Sharks tröja typ. Än om jag håller på Chicago så gillar jag NHL som liga bara, så jag tycker typ alla lag är rätt nice. Even Newgold,
Pontus Netteberg ifrån Växjö. SHL drar igång snart också. Är ni, vilka håller ni... Ja, det kan ni egentligen få skriva i kommentarerna förresten. Vilka håller ni på i SHL? Är ni Frölunda Iter? Håller ni på Färjestad? Jag hoppas att ni gör det. Är ni djurgårdare, Växjö, Rögle, Timrå, inte vet jag. Skriv i alla fall i där. Mattias Rossi, Leksingar kanske. Finns det säkert en hel del. Vilka håller ni på? Eller SHL, eller i hockey uttaget? Det kan vara allsvenskan också. Jonny Jantunen, tröja nummer 15, Oilers, Ice Tigers, 1000, här då, bra. Colorado Avalanche. Alltså, de har ju ett fint lag från tidigare, alltså. För några år sedan, Colorado, oj, oj, oj. Tre packs kvar, sen har vi vårt Ultimate Icon Pack. Och sen ska vi gå in och snabbsortera klubben så att vi kan få se de bästa hemmaställ för Lettland. David Lilja är från Karlskoga. Dubbla Karlskoga-lirare, alltså. En finsk tröja. Nick Deacon Putt. Turo Asplund, Robbie Burt, Michael Parks. Jag har säkert missat någon som är liksom så super OP. Adam Evanoff. Sen har vi Steelheads, vi har Canadiens. Och vi har Lukko-tröjan, finska ligan. Lukko gillade man ju. Det fanns ett par gubbar i Lukko som var så här riktigt tvärnice. Jag måste knäppa upp lite. Det sitter ju stenhårt detta, gör inte det? Det känns som det. Vi kör så här, upphängd. Och så knäpper vi upp här och så får den bara sitta på lite så här lite... Som att matchen är slut och man bara softar lite grann. Varför är Gallrup på då, kanske ni undrar? Istället för Jordan Nolan, istället för visiret. Det kan jag säga att när man lirar så är det inte värt att köra visir om man inte kör liksom och satsar. För det är inte värt att slå ut 2-3 händer alltså för lite bättre sikt. Då kör jag hellre Galler alltså. Här ska vi se då. Flyers hemma, Will Pechenig. Kontrakt, vi har Broncos. Marcus Nutivara. Från Columbus, vänsterback 79 rated. Det är ändå decent. Men jag vill se någon mer 80 plus. Det är det vi behöver i de här paketen. En Julian Melchioro. Och Generals. Okej. Okay. Så där skickar alla till samlingen. Hur många har vi kvar nu? Ett kvar. Ett enda kvar. Det är inte mycket alltså. Men vi rullar den i alla fall. Öppna nu. Ska vi se om vi kan få en 80 plus. Det var ju kul ändå. Bam! Nej, okej. Okay. Där då. Nej, okej. Okay. Där då. Nej, bara massa kontrakt. Henrik Törnqvist. 68 rated, Dominic Bittner. Jag ville ha en 80-plussare, det hade varit dope ju. Musik, kormålgest, Oilers, kontrakt. Christian Lindberg. Från Oscarshamn var det, va? Var det inte det? Antoine Moran, och sista packen nu. Kom igen, en 80-plus. Linus Nyman, ja. Finska ligan, Lukko där också. Ingen mer 80-plus, men det är ändå... Vi har ändå fått bättre spelare. Och nu ska vi se ikonpacker då. 85-86 rated på lån. Är det matcher eller är det väl en av två? Vi får välja här alltså. Vi får ett val. Bam! Okej. Okay. Avslöja kort. Avslöja kort. Bam. Ooh, Dave Andrejczak. Avslöja kort här då. Boom. Mike Gartner. Vi lär ju ändå ta en höger form av Mike Gartner. 10 matcher. 10 matcher. Bam. Och så kommer jag lägga liksom det på... Hur väljer man? Ah, väljer där ja. Bam. Sådär. Bekräfta val. Ja, Mike Gartner. Boom! Där har vi superspelaren. Ikonen vi alltså får. Mike Gartner. Den är ändå dope ju. Men om vi väljer där då. Vi skickar till samlingen där. Boom. Och så går vi till OK. Här har vi inga oöppnade paket. Vi går till mitt lag helt plötsligt. Och klickar in här. Så tar vi en autofill. På den. Lån. Ja men vi fyller automatiskt med lån och allting. Bara för att se lite. Så vi har Nugent Hopkins kvar. Sen har vi Brendan Gaunce och sen har vi alltså då Mike Gartner på 10 matcher. Nylander, Nico Hirscher, den är riktigt fin att vi får in den. Archibald, sen har vi Kopp, Rampel, Nolan, Ockel, Kampf och Parks. Det ser ju decent ut, vad har vi försvaret då? Vi har Michael Mateson, Welinski, Coglan, Nutivara och sen Megna Jurincha. Och så i mål har vi ju fått här, Pekka Rinne. Den är svinnice. Den fick jag in igår när jag öppnade ett av de här packsen gratispacken innan jag kom på. Oh shit, de kanske vi ska göra en video. Men den har vi Rinne i alla fall. Och det här är mitt lag. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det får ni såklart droppa en like. Och sen vill ni se Kjell i nästa video. Så kan jag droppa en sån när vi gör vår gubbe och sånt där. Annars så, Ultimate Team, ju mer man läser också desto roligare blir det såklart. Men sen, jag kommer inte ha tid att lägga jättemycket... Eller,
jag kommer inte ha tiden att lägga jättemycket energi på NHL Hutt i och med att jag spelar FIFA som mainspel. Men man kan göra det här lite grann när man har flyt och lite feeling och sånt där. I alla fall, ni får en grym dag. Tack för att ni kollade på packöppningen. Droppa en like om ni tyckte om den. Glöm inte att checka in till exempel Jonkas har också laddat upp NHL om ni vill ha lite mer NHL feeling där. Nu är det ute i spelet och det känns sjukt, sjukt kul. Jag har på mig hockeyhjälmen bara för att, och så hörs vi. Ella Blula, good game och booyah.